Natten är förbi och en ny dag gryr och nya äventyr väntar. Vi lämnar Usunds camping tidigt och detta är dag 3 på vår resa. Vi kommer att fortsätta på TST Västra Götaland för att senare gå in på TST Halland. Blev tyvärr ingen hammock den övernattningen heller. Men jag är väldigt glad över den nya toppquilten som jag har köpt för detta året. Skillnaden mellan en sovsäck och en toppquilt kommer jag ta lite senare i filmen. Men nu är det dags att ge oss av och häng med på vår färd. Vi är alla olika. En del gillar att ha musik när de kör och en del inte. Jag kan nog säga att jag föredrar att ha lite musik i intercomet. Men här hade jag lite problem. Jag hörde inte riktigt vad Johan sa. Sen om det var musikens fel eller intercomens fel, det är en bra fråga. Men jag fick stänga av musiken och njuta av motljudet. Ja, i Strömslund. Frukost, baguette. Så det blir gott. Strax utanför Trollhättan. Kanonväder av mig. Vi har haft jävligt bra tur med vädret. Vad cool. Oftast när vi kör förbi en sjö så brukar vi reka lite snabbt och se om det är en lämplig campingplats framöver i en annan färd. Men vad vi oftast kommer fram till är att det är väldigt snårigt och det är väldigt svårt att komma ner till vattnet och slå upp sin hammock till exempel. Finns det plats, ja då givetvis ligger det en fastighet där och där vill man ju inte campa. Men ja, vi brukar reka lite och se vad vi kan hitta för framtida resor. Sen hade vi det där med sovsäck vs en toppquilt. Alla vet hur den klassiska sovsäcken ser ut och fungerar, men en toppquilt, vad ska jag säga om den? Jo, den är lättare i vikt, generellt lättare än sovsäckar eftersom den saknar baksida, vilket gör att det sparar vikt. Ökad rörelsefrihet, eftersom den inte är helt sluten så får du mer rörelsefrihet under natten, vilket är väldigt bra för den som rör sig väldigt mycket när man sover. Bättre ventilation, du kan lätt justera hur mycket den täcker dig. Vilket ger bättre ventilation på varmare nätter så man slipper bli sådär varm och vakna helt svettig. Flexibilitet, den kan användas på olika sätt, till exempel som en filt om du behöver mer täcke på överkroppen men inte så mycket på benen. Och det är lätt att justera beroende på vädrets förhållanden. Mindre packvolym, eftersom en toppquilt inte har någon baksida så är den mer kompakt när den är nedpackad, vilket gör att den tar mindre plats i väskan och det är ju ett väldigt plus. Sen passar en toppquilt väldigt bra till en hammock för den är väldigt lätt att ta på sig. Vi gjorde ett litet snabbstopp och då passade jag även på att gå igenom mina väskor så att de satt där de skulle. Men jag tycker de sitter väldigt bra. Det ser ut dock att man ska köra jorden runt, men det är en helt annan sak. Nej, jag bara tänkte på en annan vinkel. Den här vägen är roten. Ja, det var roliga slutet. Vänta om tiden.
Västra Götaland är slut. Vi körde 22 mil på den sträckan idag och nu riktar vi blickarna mot Trieste Halland. Måste säga att vi hittade den perfekta campingstället, eller spat eller vad vi ska säga. Men det var ju synd att det var så tidigt på dagen, annars vet man ju aldrig om man hade checkat in. Men vi fortsatte och vi möttes av lite kor istället. Det var inte många kor kvar då. Vi kom till en hagehög, innan var dock öppen, men det var instängsel och de varnade för lösgående djur, så att vi tog det säkra för det osäkra och valde att köra en liten omväg just på detta spåret. Ja, så på grön Trieste Halland, 10 mil kvar. Ja, det går bra. Får lite paus precis. Monster gör sitt, så att säga. Vilken då. Ja. Ja, då var Trieste Halland klart. Klockan är 6:30. Kört på ordentligt idag. Vet du hur många mil vi har kört idag? 44,5 mil idag. Ganska bra kämpat tycker jag. Hittills. Ja. Trieste Halland är slut och det betyder att vårt äventyr har nått sitt slut. Det har varit ett par fantastiskt fina dagar och otroligt fina och roliga vägar att köra.
Tack för att ni tittat och velat följa med oss på vår resa vi gjorde. Våren är snart här och nya äventyr väntar. Så glöm inte att prenumerera för fler äventyr.